Och vi har dem med 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. Det börjar illa för tvåa Go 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 som galopperar till ledningen 3 Bellman Hönes. På utsidan har vi nummer 5 Dance of Hope, 6 Rayman Enson i tredje. Som fjärde ser vi 4 Fabulous X. Som tredje spinner spår nummer 1 Bon Natal. Tredje utvändigt Håkan Johansson och 10 Quiet Solo. I ryggpledaren ser vi nu nummer 5 Dance of Hope. Fjärde utvändigt 11 Olivia Knapp. Femte utvändigt 12 Stoneface. Det bakom 8 Toxic Trick McKay. 500 meter på en 16,2. Med 3 Bellman Hönes i ledningen. Har inga rörelser i fältet med 1500 till mål. Bellman Hönes före Dance of Hope. Rayman Eson som första häst i andra spår. Tredje inledning 1 Bon Natal. Då är 12 Stoneface på gång framåt via tredje. Får ut framför sig nummer 4 Fabulous Ixi som då galopperar. Med i tredje också nummer 8 Toxic Trick McKay. 1000 meter, 1,17,7 med Bellman Hönes och Rayman Eson är framme. Stoneface finns i tredje, Toxic Trick McKay finns i tredje. Andra ut är det för 10 Quiet Solo. Tredje utvändigt 11 Olivia Knapp, tredje utvändigt 1 Bon Natal. Fjärde invändigt för 9 Downtown Abbey CG. 800 meter kvar till mål. Bellman Hönes i ryggen finns Dance of Hope. Bon Natal i tredje invändigt. Han skickar det fjärde nu. Thomas Arell med klangens Toxic Trick McKay. Samtidigt som vi passerar 1500 meter på en 16,9. Det är körning på flera händer med 550 meter kvar till mål. Bellman Hönes för Dance of Hope. Galopp i kön för 11 Olivia Knapp. Fastlåt som tredje gäst i andra spår är nummer 10 Quiet Solo. Bellman Hönes, Toxic Trick McKay, 5 Dance of Hope finns i ryggen. Tredje invändigt för 1 Bon Natal. Försöker i tredje spår nummer 1 Bon Natal. Där bakom nummer 9 Downtown Abbey CG. Tredje in där finns 10 Quiet Solo. Bellman Hönes leder Dance of Hope. Provar då via open stretch. Invändigt om denne nummer 10 Quiet Solo. Mitt i banan nummer 1 Bon Natal. 5 Dance of Hope. 1 Bon Natal. Det är nummer 5. Dance of Hope, Lars Hermodsson. Diskvalificerad nummer 4, Fabulous Ixi, Anders Kylström. Scars at the start, but that was always the most difficult part. See, I'm in love with how your soul's a mix of chaos and art, and how you never try to keep them apart. I wrote some words and then I stared at my feet, became a coward when I needed to speak. I guess love took on a different kind of meaning for me, so when I go, just know it kills me to leave. To all the stars that light the road, don't ever leave that girl so cold. Never let me down, just lead me home. Don't tell me this is all for nothing. I can only tell you one thing. On the nights you feel outnumbered, maybe I'll be out there somewhere. I see everything you can be. I see the beauty that you can't see. On the nights you feel outnumbered, maybe I'll be out there somewhere. Yet to depart, there's still a song inside the halls in the dark. I'll come for you if you just stay where you are, and I'll always hold your hand in the car. There'll be days when it's difficult, but I ask you to never leave behind the reciprocal. We're past that, love is not designed for the cynical, so we have that, we can have that. To all the stars that light the road, don't ever
never leave that girl so cold. Never let me down, just leave me home. Don't tell me this is all for nothing. Resultatlopp två, där var ju bara segraren klar och det var nummer 5 Dance of Hope, Lars Hermodsson. Hästen är uppfödd av Ole Jörgensen i Danmark. Lars äger hästen ihop med Liselott Donnefors och det är Lars som tränar och kör. M5 ett femårigt sto efter Trophy Catch undan Sweet Challenger som är efter Great Challenger karriärens tredje seger för Dance of Hope.